Hej! Välkomna till ytterligare ett avsnitt där vi går igenom Pixbo Wallenstam i historien. Pixbo Wallenstam fyller 40 år i år. Och jag, Daniel Dahl, tänkte sitta ner tillsammans med de här herrarna och prata lite extra denna gången om Wallenstam Arena. Wallenstam Arena som kommer betyda otroligt mycket för oss som förening. Jag sitter med Adam Lindberg, Mikael Johansson och Jan-Inge Forsberg som på sina sätt har gjort mycket av det här möjligt. Jan-Inge, ja. Du kan väl berätta lite om historien kring arenan och hur det allt började? Ja, allt började ju med från Välsjöskolan där vi började spela. Vi sökte tidigare hos kommunen i Mölnlycke idrottshall som var en stor arena på den tiden, runt 84-85. Men vi fick inga tider, utan det var volleyboll och badminton och alla andra idrotter som hade de platserna. Men till slut fick vi en timme och vi till och med fick 2-3 stycken så vi kunde starta fler lag. Det kom starka protester mot att vi blev märkade i golvet när vi sköt och vi blev dit en sarg som stod i vägen för städning och även för man kunde ramla, bli tacklad i den och sånt där. De andra sporterna började känna sig hotade, vi tog tider från dem. Så det behövdes mer yta att träna på, helt enkelt mer hallar. Och då någonstans i mitten på 90-talet så byggdes då Wallenstamhallen. Som på den tiden var en jättefin arena med 500-600 sittplatser. Och där vi kunde liksom börja spela på riktigt, riktiga matcher. Men sen har du rullat på och nästan var och varannan innebandyförening som spelar i elitserier både på herr och dam har ju riktigt fina eventarenor där man kan liksom ta in ett par tusen människor. Det finns restauranger, det är stora försäljningsytor. Så att i slutet på 2008-2009 så såg vi behovet att vi behöver också en eventarena. Dels för innebandymatcherna för herr och damer, men även för kommunen att kunna ha andra event. Så jag själv började jobba för det runt 2008-2009. Och jag fick någorlunda gehör, men sen helt plötsligt slutade den tjänstemannen och då var man ner på ruta noll igen. Och då hade jag möte med de som satt i politiken och sa att vi behöver ha en matcharena till kommunen och framförallt för innebandyn. Och då fick jag som svar att på 20-30 års tid så fanns inte de möjligheterna med pengar så här. Och då kände jag och uttryckte mig att jag tyckte det var dåligt att inga partier liksom tog ansvar för idrotten i kommunen. Och upplyste om att de kanske ska starta ett eget parti. Och då sa personen att det tyckte de vi absolut skulle göra. Och då gick jag hem och googlade på starta parti. Och då krävdes det 50 underskrifter. Och vi byggde den här Mölnlycke och fixade 50 underskrifter. Och så hade vi startat då Sportpartiet. Och detta var då innan valet, jag tror det var 2010. Och det var bara några månader innan, så att det var väldigt kort om tid. Så vi fick ett mandat, man har ju 51 mandat i kommunfullmäktige, vi fick ett då. Så det är inte så mycket att påverka, men vi satt med och började prata fram och tillbaka. Och ja, fick upp liksom allmänheten fick upp ögonen för Sportpartiet att vi kunde faktiskt vara med och försöka påverka. Så att till valet 2014, då hade oppositionen och alliansen, de fick 24-24. Och då fick Sportpartiet 3, så det var ju vågmästare då. Så då fick jag en fråga från alliansen om vi ville samarbeta och gjorde vi det. Och så nu har vi suttit med sen dess och har kunnat påverka en hel del inom sportfrågor då. Och framförallt så har det tagits upp i byggnationer av nya lägenheter då, att om man även skulle rita in en eventarena för kommunen. Och detta sa man väl sig positiva till runt 2013 då, tror du vet lite mer om Mikael? Stämmer då, 2013 startade projekteringen utav han. Så att det är sedan dess vi har väntat då tills nu då, så det är en 12-14 år som det har dröjt, men nu är snart igen. Och jag som A-lagsspelare och du och jag, de har ju kamperat mycket ihop på, från Mölnlycke idrottshall till Wallenstam.
hallen som var bra på alla sätt med golv och hit och lite arena. Det fanns ju en läktare åtminstone att tala om, men vi fick ju fortfarande byta om i en barack utanför och resa dit. Och Adam, du har ju som i din bakgrund, som i ditt arbete och jag som spelare, och Mikael, ni har ju suttit och fört föreningens talan i det här projektet kring arenan. Ja, men det är lite det som Jan-Inge var inne på, just det här med att hitta, att vi ska ha en identitet, någonting som vi kan leva med, någonting som vi kan göra lite som Pixbos egna hall. För min del är det just det här med att man har spelat både i Mölnlycke som huvudarena och sen även lite i stan som huvudarena och så Wallenstams hallen som är här bakom oss nu. Så det blir ju så mycket roligare att ha någonting som blir mer dedikerat till innebandy, där du har bara innebandylinjer. Och just med den här rollen att kunna komma in från genom politiken, att vi fick ett ja till att driva in en ny hall, så började de här diskussionerna komma igång. Och Mikael som sitter liksom på olika stolar men ändå har föreningens delar i att ta med sig, hur ska vi göra det här på bästa sätt? Och det var ju det arbetet som Mikael och jag drog igång. Mm. Så inga andra linjer kommer vi få se? Nej, som det är nu så är det en ren arena med två stycken fullplanshallar med bara innebandylinjer båda två. Så det blir inget annat störande så att säga. Och det är ju riktigt innebandygolv för att det ska bli så bra förutsättningar som möjligt för herr och damerna. Och även våran ungdomsverksamhet som kommer hålla till där borta. Ja, häftigt. Och det är ju, Jan-Inge, du nämner andra saker såsom kulturlivet i kommunen och mässor och sånt. Ja. Kommer det ingå i det här också eller? Ja, men det har ju från sportsmännens sida varit hela tiden att det ska liksom vara happenings för invånarna här i kommunen. Så att innebandymatch på elitnivå, det är en happening för de som vill se bra innebandy i kommunen och runt omkring i grannkommunerna. Men såklart ska det vara andra evenemang. Det kommer väl vara fotbollsgrupp för Mölnlycke IF och det kanske blir lite LAN-spel, lite My Dog-mässor, vad vet jag, men någon kändare artist som kommer uppträda. Så att det är klart ska börja hända saker i den nya arenan. En träffpunkt för Mölnlyckebor helt enkelt. Herrudabor. Till och med. Ja, när vi pratar om den här fantastiska arenan så finns det ju mycket att nämna såklart. Och utformning och design och vad ska finnas i en modern arena och så här. Och jag har ju bara hört talas om allting, men det ska ju tydligen finnas en paviljong för att fira olika guld. Och jag ser ju framför mig, jag står uppe och lyfter bucklan i de fornstora dagarna. Berätta lite mer hur ni tänkte och vad finns det i den här arenan? Ja, jag tänkte på det. Vi fick ju ett arbete egentligen lite från styrelsen och lite även från kommunen. Till viss del att vi skulle titta lite på det, Micke och jag. Och det här är ju också så här, den här ytan finns ju mellan två befintliga fastigheter. Så vi hade ju ganska givna ramar. Vi kunde inte sväva ut, utan vi hade ganska mycket saker som vi ville, och sen vill vi få med så mycket som möjligt inom den här ytan. Och någonstans i det här så kom det upp lite skisser i början, och jag i alla fall hade vill ju jättegärna ha en rejäl trevlig entré med en schysst balkong. För någonstans så ska vi ju fira allting som komma skall med guld och annat. Och då tyckte vi att det hade varit en väldigt trevlig grej och ha lite så här att man tar emot, det blir ju torg framme. Så att det finns ju en stor möjlighet att verkligen vara en stor folkmässa som firar någonting som man kan... Så att det har blivit en liten balkong där borta som vi hoppas på mycket också. Utöver det som är inne i hallen, Micke. Jajamensan. Och inne i hallen har vi ju 8 stycken omklädningsrum. Där 2 stycken omklädningsrum som är dedikerade för våra 2 SSL-lag. Och Adam som har varit runt i många hallar, och även Daniel här. Man vill ju ha lite extra när man är i sin egen arena. Så att vi har väl gått lite på det att få lite finare omklädningsrum. Man har en egen stol, man har en egen yta att sitta på, man hänger sina grejer. Det ska ju vara, jag är i min borg, jag ska kunna vinna, det här i vårat. Så att vi har väl tittat på att göra med lite små personliga grejerna för SSL-lagarna då. Och det finns ju även, arenan har ju sittplats för drygt 1500 personer där man kan sitta och se där. De har ett stort café, man har en event- och VIP-yta där uppe med som man kan stänga av och som konferensdel.
Vi har väldigt mycket teknik där inne. Man kan köra upp stora fina bilder på LED-skärmar. Vi har lite trevlig eventbelysning som kommer att användas vid inmarscher och alltihopa. Lite rörliga moving heads. Så att det blir väl en liten upplevelse att komma in där. Det är ju lite det som är vitsen, att man ska komma in där. Det ska vara en wow-faktor när man kommer in. Hur ser det ut med drift och sådär? Kommer... Vem driftar hallen? Som det är nu så ägs ju hallen utav Härryda kommun. Så den ägs precis som alla andra idrottshallar och kommunala fastigheter. Den ägs och driftas utav Härryda kommun. Sen vad som ska göras och ske inne i hallen är ju en diskussion som förs mellan Pixbo och kommunen. Och man jobbar själv på att jobba fram ett avtal där det förmodligen blir så att Pixbo kommer att ägandeskapet inne i hallen, vad man får göra, hur man ska göra och hur man vill bedriva sina träningar och verksamheter som där inne. Det här måste ju vara, det måste vara en dröm för en förening, Jönninge, till slut nu från Växjöskolan som vi har pratat om innan till en arena 40 år senare och möjligheter som den medför såklart. Ja, men det är klart att det är bara liksom att kunna gå dit liksom till en modern arena, att liksom kunna köpa en kaffe, en bulle, sitta liksom på en schysst stol med dyna istället för hårda bänkar. Liksom. Så det är klart att det är skillnad. Sen vill jag ändå vara tydlig med att, som kanske inte kommer fram helt och hållet, att det kommer ju vara en eventarena. Och när Pixbo har sina event, alltså sina herr- och dammatcher, så spelas de där. Det kommer att vara en hel del andra event också som kommer vara i arenan, men i och med att den är anpassad för innebandy så kommer ju innebandymatcher spelas först och borta. Om man ser teknik och media och sådär, finns det förberett sådana saker också? Eller? Det är förberett väldigt, väldigt mycket. Det är för bland annat tv-sändningar. Det är SVT eller någon annan som vill komma och filma, de kan ställa sin produktionsbuss på utsidan och plugga in sig i färdiga uttag. Det finns 10 upplevelser där inne. Men det ska ju vara också något ställe man vill samlas. Det ska ju vara någonting utöver bara det som är med innebandy. Utan det är liksom, det ska finnas en vistelsezon. Ungdomar ska ju kunna gå ner där på, jag har inget att göra på lördag, men jag går ner i hallen, går ner i arenan. Jag är där nere, jag kan sätta mig i kaféet och ta en kaffe, en smörgås, en korv med bröd och titta på innebandy, går runt. Träffa mina kompisar där nere. Ungdomar ska vara där istället för att vara ute och snurra på stan. Det är mycket, mycket bättre att vi har dem där under bra förhållande och så att de aktiveras på det sättet. Ja, spännande. Jag själv ser ju väldigt mycket fram emot att få komma hit och besöka den fantastiska arenan och med allt vad det innebär. Och det tror jag varenda Härrydabo känner, att det finns många möjligheter med den här. Då ska jag försöka lösa en fribiljett till där så du får komma dit. Ja. Du hör mig, jag har det på film. Ja. Tack så mycket, mina herrar. Tack. Tack.